Ny dag, nya möjligheter. Idag drar vi iväg extra tidigt för värmeböljan. De har dragit in över Europa, gör att vi får ta vara på de tidiga morgnarna och dra iväg tidigt så att vi kan njuta av turen vi kör. Idag drar vi från Toscana och upp genom Italien mot Alperna. Kommer att köra över slättlandet där, så vi drar nu utan att käka frukost och käka på vägen. Då kommer en bit. Med oss matpaket från boendet för vi skulle försöka komma iväg lite tidigare. Så här är våran frukostplats. Och det här är våran frukost. Bröd, ost och lite olika skinksorter och ägg. Så vatten till det blir perfekt. Under frukosten så bestämde vi att vi tar motorväg över det som jag kallar italienska slättlandet. Och så siktar vi mot Comosjön som tydligen ska vara fint att köra vid sidan om där. Så att det är dit vi styr kosa nu, tyvärr då på motorväg. Men på motorväg så käkar man mil ganska fort, så att i värmen här på dagen så tar vi oss dit och så kan vi se om vi kanske får ett dopp i Como framåt eftermiddagen. Ja, som jag sa tidigare så på motorväg så käkar man mil. Det gick rätt bra över slättlandet här upp till Comosjön. Och så ska vi hitta något ställe och bada, tänkte vi. Det blev ett dopp i Como i alla fall. Det blev ett efterlängtat dopp i Comosjön i värmen här. Och fick vi käkat upp resten av frukosten här och så hade vi lite tid att kolla efter boende. Och det blir det i Chiavanna, nära den schweiziska gränsen. Så dit styr vi kosan nu. Nu kör vi östra sidan på Como och ingen aning om vilken sida som är bäst att köra på, men vi har kört på östsidan både Iseo, Garda och nu Como. Och vi resonerar som så att sjöarna ligger ju kvar och det är inte sista gången vi kör i Italien, så att
Då vet vi vilken sida vi ska välja nästa gång. Jag vill ner här. Ja. Laddningen till Marias navigator strular lite och lägger ner ibland. Så, men vi har ju reservnavigator och reservbatterier med oss. Så vi får ta ett glass och mekstopp här så se om vi får igång hennes. Det är alltid roligare att ha navigatorn framför sig och vara två som ser spåret vi följer. Då har vi lämnat Comosjön och nu närmar vi oss Alperna. Hoppas att tempen är något bättre där uppe. Det är riktigt varmt idag också. Så det är ju förhoppningen att temperaturen ska vara behagligare när vi kommer upp i bergen sen. Men det är nog... Chavanna ligger nog fortfarande i foten på Alperna där, men ja. Vi får se när vi kommer fram. Då har klockan hunnit bli 3 på eftermiddagen och vi närmar oss i alla fall stället vi ska bo på i Chavanna. Och det är lite gött för att vi har bara käkat frukosten vi fick med oss i morse i ett par omgångar. Så det börjar kurra i magen. Så det ska bli riktigt gött att komma fram. Ingen pool på hotellet ikväll, men det ska nog gå ändå. Till Chavanna. Ska vi se. Här är hotellbyggnaden och här står våra hojar tillsammans med ett antal andra på insidan. Superbra MC-parkering. Hotell Crimea. Det är där vi bor i natt. Vi pratade i kapp lite grann. Efter några dagar. Det har varit så himla varmt så vi har inte riktigt orkat varken ena eller andra. Vi åkte ju med färjan över från Grekland till Italien. Från Igoumenitsa till Bari. Och där drog vi bara motorväg rakt över till Amalfikusten.
körde lite spår ut mot Amalfikust och följde den. Jättefint och vackert, men det var väldigt mycket trafik. Och varmt. Men det var väldigt vackert som sagt var, så absolut om man har möjligheten att köra där så är det... Jag hade gärna kört där igen under andra förhållanden. Och sen drog vi upp till Pompeji. Ja, från Amalfi genar vi över udden där till Pompeji. Turistade, käkade ute. Så var vi färdiga med den dagen sen. Vi körde upp på Vesuvio, på vulkanen Vesuvius. Vesuvius. Skitsamma. Återkommer till det. Körde upp där, du käkade frukost och vi fick väldigt fin utsikt där över Neapel som ligger norr om Vesuvius. Och där började vi ju tidigt. Vi tog med oss frukosten, det var det som var grejen. Så vi var iväg redan 6:30. Ja. Fantastiskt att köra genom dessa gator som var överfyllda kvällen innan. Och nu fick vi faktiskt plats. Det var behaglig temperatur på bara 25 grader. Ja. När vi åkte ner från Vesuvius och så skulle ta oss ur detta, då steg det ju ganska snabbt. Temperaturen, ja. Ja. Så då blir det motorväg. Vi har vikit oss totalt. Ja, vi transporterar oss dagtid på motorväg för att det är för varmt. Och där drog vi väl 30-tal mil också, Ja. upp i bergen i mitten på Italien. Vi körde motorväg från Pompeji halvvägs till Rom. Där vek vi av österut igen, upp i bergen och till... jag vet inte fan vad de kallar det, agriculture... Gårdshotell. Så där hittade vi ett hotell i alla fall med pool som vi fick svalkat oss i på kvällen och käkat middag. Men vi fick jättegod mat. Vi blev mätta och belåtna. Och det var den platsen. Dagen efter käkade vi frukost där. Klassisk italiensk frukost med kakor och sötebröd. Så nej, men det är ju där vi är. Det är ju så, man får bara ha det. Och så drog vi kom iväg senare där. Riktigt fina vägar. Det var för varmt, givetvis. Men... ja, det var fina vägar. Ja. Tyvärr började min hoj på att hacka igen. Riktigt hacka. Nu var det inte ens nere på halv tank. Ja. Värmeslag. Ja, förmodligen både på den och på oss. Och då gick det upp till 39 grader. Och det är inte kul för någon. Och då hamnade vi också ute på någon sån här agriculture farmers. Eftersom vi inte trivs i storstad, vi vill inte vara i storstäder. Så, och det här är verkligen motsatsen. Superfina ställen. Kom också fram till en ställe vi hade bokat med pool. Kastade oss i det. Och det var också superskönt. Käka kanin gjorde jag. Riktigt gött är det med kanin faktiskt. Och jag beställde in ett glas vin tänkte jag, men jag fick en hel färra. Det löste sig. Inte att jag drack upp hela, men det löste sig ändå. Hotellägaren skulle dricka upp resten, så. Idag så återigen så kapitulerar vi för värmen och bara drog motorväg upp till Comosjön. Ja, över det jag kallar italienska slättlandet. Mellan Medelhavskusten och Alperna. Så nu sitter vi i början på Alperna. Chiavenna. Chiavenna, ja, det är någonting. Och imorgon laddar vi för tidig start igen. Idag har vi i alla fall doppat oss efter vägen i Comosjön. Och vi var framme här vid 4-tiden i tid. Men jag har siktat in mig på 2 pass imorgon i alla fall. Malojo pass och vad heter den andra då? Den heter Julier pass. Som ser väldigt käckt ut. Och drar vi tidigt så får vi i solsken. Och om vi drar tidigt så får vi också kanske korsa Schweiz utan regn. Och komma in i Tyskland. Men vi får se. Vi satsar på det. Nu dricker jag på en Negroni och njuter av
kvällen. Skål. Skål på er.